skulle tippa på att den här formationen får spela varannat byte här nu med Ledin, Falk och Sunde i HV-laget. Ja, nu är det inte mer än 40 kvar. Ledin är inblandad i en situation där borta vid båset. Jag tror under mitten Frölda-spelare tog Ledins klubba över båskanten där borta. Jag tror det är han som förbaskar på. Det var så jag uppfattade det. Att när han höll på att tjafsa där borta vid båset så knyckte de klubban från båset. Vi ska se om vi kan få några bilder på det. Det var bara så jag uppfattade det. Och han är väldigt förbaskad där borta, Ledin. Och nu är det irritation. Nu är Ledin borta och fightas med Frölunda-spelarna där borta. Ja, han borta vid båset. Han gick dit för att hämta sin klubba och Frölunda-spelarna ville inte ge han klubban. Så han gick in prompt i båset. Det bekräftar min bild i alla fall. Absolut. Klubban hamnade och det är slut. Efter tre perioder och det slutade med mycket irritation där borta bland båsen. Och Ulf Dahlén försöker göra domarna uppmärksamma på vad som har hänt. När Per Ledin alltså på isen vid båskanten här blir av med klubban inifrån båset. Och det är ju Jari Tolsa som knycker klubban och det ska ju vara en solklar utvisning. Ja, absolut. Men det är ju ingen av domarna som uppmärksammar det och inte ens linjedomarna ser det. Här ser vi hur Ledin går in och ska ha sin klubba. Ja, Milad, den är gul och i ögonfallande den där klubban. Men borde inte någon kunna snappa upp det där? Jag tänker på linjemännen också. Fyra domare på isen. Ja, det är klart man tycker det eftersom kollisionen har varit där, pucken har varit där. Och då bör ju någon av domarna dröja kvar med blicken på den situationen. Och det kan ju vara helt matchavgörande. Ja, en två minuter där så hade det varit guldläge för HV här i förlängningsspelet. Ja, vi tar en sväng till. Det är sällan det händer. Ledin tjafsar med Fredrik Pettersson, va? Ja, där ser man klart och tydligt hur man tar tag i klubban och rycker den ur händerna. Det är Tolsa som gör den smarta manövern. Ja, bra jobbat där av våra fotografer också som på ett reptilsnabbt sätt fick tag på det där. Våra fotografer Niklas och Karin som håller koll på de där kamerorna. Och jag vet inte vad du skrattar åt, Sjöberg. Nej, framförallt inte när han får se de här repriserna. Så har inte så mycket att garva åt kanske. Patrik Sjöberg, även om det såg lite lustigt att vara ute och hämta klubban. Nu har det lugnat ner sig, nu ska vi få övertidsspel. Eller ja, det vet vi inte om det har lugnat ner sig. Det är återstår att se. Vi ska få se Ledin ute på isen här sen så har det nog inte lugnat sig så mycket. 3-3 ordinarie tid, en poäng klar för respektive lag. Det innebär att HV71 redan nu före övertidsspelet har gått förbi Linköping.